Ni tittar på har från Netflix. Johan, jag kan inte få en kateringfirma att göra något som de inte gör. Vi får ta deras meny eller så får vi byta kateringfirma. Jag vet inte. Du får fråga Isabel eftersom det är hennes födelsedag. Hej! Hej! Vänta lite. Jag ska checka in. Välkommen till Bokmässan. Hur var namnet? Sofie Rydman. Skriv ner vad som ska göras så kollar jag på det på söndag när jag kommer hem. Jag sa ju det till dig. Ja, precis. Men du, jag måste verkligen sluta. Ja. Jag saknar det också. Vi hörs sen. Hej. Huvudpersonen i din kommande bok Rovdjur är författare. Hur ser du på det här med autofiktion? Får man skriva om vad som helst? Jag tillhör inte de som tycker att det måste vara sant för att vara intressant. Åh, oh, herregud. Nej, då skulle vi vara illa ute. Vårt samarbete med StreamUS är det största som händer på mässan. Samarbete? Därför är det otroligt viktigt hur du presenterar det här. Dina känslor är helt ointressanta och du måste sätta dig över dem. Jag måste få säga något om kvalitet. en kvalitet, annars känns det som jag sviker våra författare. Vi sviker våra författare om vi inte gör det här, Fredrik. Vi kan inte fortsätta låta de andra förlagen köra över oss. Ledningen för StreamUS är inte kulturfientliga om det är det du tror. De är otroligt angelägna om det du har som de inte har. Den här kulturella kräden som de precis har köpt. Om ni håller er till punkterna som ni har bestämt går det jättebra. Kan du tända med mobilen? Jag tänder. Ta det lugnt. Tänd då. Ser du något? Jag får lite panik nu. Det måste vara huvudsäkringen. Ska en vara orolig nu? Det är nog bara ett glapp i det digitala ljudsystemet. Så en kan nog vara helt lugn. Jag smålar. Jättetrevligt! Hur stavar du? Då rycker de i mig. Jag träffade Gisela från Kulturradion. Hon uppförde sig så konstigt. Hon är alltid konstig. Nu ska vi slappna av och ha roligt. Vad fan? Minns du honom? Vem? Han med glasögon. Det var han som skickade en dickpik till Toveli. Han sa ju att det inte var han. Det där är så typiskt. Jag hade haft mer respekt för honom om han erkände. Hej, mina älskade vackra kvinnor. Mår ni bra? Kan du presentera mig för en person här borta? Vi ses. Ja. Vilken tur att jag fick tag på dig. Jag har verkligen letat. Jag behöver din hjälp. De här ljudböckerna som ska göras. Jag läste ju in det på 80-talet. Det måste finnas någonstans. Det gjordes för synskadade. Ska jag kolla det? Gör det. Jag blir nervös. Jag gör det. Hur gjorde du? Det är hemligt. Hon som står där med polokrage är tydligen den största förläggaren i Sverige. Spela författare. Va? Sälj in en bok till henne. Okej. Okay. Nej. Hej. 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 Det var framför allt det jag tänkte höra med om du har. Jag skickade ett mail till dig. Okej. Okay. Det var ett manus som jag skickade till dig. Om du har hunnit läsa det är jag jättenyfiken på. Jag är upptagen just nu. Jättekort bara. Det handlar om en ung tjej som en dag inser att hon är ett frö. Maila mig igen. Du får mitt visitkort. När du får mejlet kommer det stå något i den här stilen. Hon inser att det här fröet växer och växer. Det växer och växer och till slut blir det. En till GT till damen. Varsågod. Tack. Snyggt. Nästan lika snyggt som ditt säljsnack. Ja. Man kunde tro att du skrivit den där boken. Det kanske jag har. Har du det? Det var jättelänge sen och den blev aldrig klar. Men jag har skrivit den. Vad handlar den om? Den handlar om en tjej som vaknar en dag och inser att hon inte är en person utan ett frö. Fortsätt. Fröet blir en blåklocka. Som blir en ros som växer och blir ett träd. Är trädet slutdestinationen? Nej. Hon fortsätter att växa och inser att allting innehåller någonting. Som i sin tur innehåller någonting annat. Hon fortsätter att växa över alla gränser. Hon blir en hel skog till slut. Kärlek och anarki heter den. Fint. Jag måste nog. Gå och lägga mig och sova lite. Det måste nog jag också. M. MMM. Ett manus som du har lämnat in hos oss. Ja. Hur lång det tar det innan man får svar. Det beror på hur mycket vi har att göra. Jaha. Har det varit mycket nu då? Ja, det har varit en hektisk period. Förlåt. Oj. Vad är det? Men Gud. Jag ska bara hitta mitt kort. In med dig nu. Tack för ikväll. Tack själv. God natt, Max. God natt, Sofie. Usch! Tack! Jag ska inte vifta med kniven. Det är härligt att se hela vår stora familj samlad så här. Vi som jobbar på Lund och Lagerstedt och våra kära författare. Jag vill påminna om vår pressträff klockan 14.30. Det är direkt efter den här sittningen. Då ska vi berätta om mycket spännande saker som kommer att hända på förlaget. Fram till dess ska vi bara njuta av maten. Eller hur, Fredrik? Ingen bokmässa utan räksmörgås. Eller vad säger ni? Var inte orolig. Det här lilla dunstar bort till halv tre. Vad bra. Här ska du få sitta. Vi har med oss din gamla praktikant, Denis. Hilma. Vad kul att se dig! Detsamma! Hilma har blivit youtuber. Hon pratar om mobbning, smink, kläder och alla sådana saker. Hon har över en halv miljon följare. Wow! Vad kul! Det är en sån blässning. Jag har ju kämpat för det här i hela mitt liv. Först var jag lite tveksam om jag skulle skriva en bok. Men när jag blev erbjuden det jättestora förskottet kände jag att jag fick ett seriöst förtroende från er sida. Och då kändes det självklart. Jag kan inte låta en konkurrent smita före. Jag vill sprida budskapet att man ska tro på sig själv och inse att man är unik. Varför använder du ett förtryckarspråk? Förlåt. Använder du man när du pratar om dina systrar? Jaha. Trist när du har så många följare. Kan jag få ta en bild? Nu ska vi se. Sofie. Gud, vad mätt jag är. Nu vill man bara gå. Nu vill man bara gå och lägga sig i sin stora, sköna hotellsäng. Sätt lite fart på den här lunchen. Vad var det där? Inget. Hon är så konstig. Vill någon ha efterrätt? Ja, tack. Det är dags för den goda chokladfondanten. Det finns såklart alternativ för de som är veganer. Hörrni, häng med till köket. Service vid bord åtta. Ett stort sällskap. Vi kommer. Kan jag hjälpa dig med något? Var finns det vatten? Där. Tack. Skippa dessären. Vad bra att du tog med dig vatten. Får jag ta? Den är så god. Det är skandal att det här stället inte har en enda stjärna. Jag kan ta den om du inte vill ha. Absolut. Ta den. Var det gott? Ja. Bäst? Oj, oj, oj. Vad gjorde du? Kom igen. Säg, vad gjorde du? Jag hällde i lite gräs. Va? Jag känner mig lite underlig. Det är bara dina nerver. Det är bra, då blir man skärpt. Ni är varmt välkomna. Det är dags för Lund och Lagerstätt att prata om framtiden. Varsågoda! Jag heter Fredrik Jägerstedt och är litterär chef på Lund och Lagerstätt. Det här är Denis Konar, säljchef. Och kommunikation. Jag jobbar även med kommunikation. Jag går rakt på vår fantastiska nyhet. Det är att efter några slitsamma år med stor ekonomisk oro har Lund och Lagerstedt inlett ett samarbete med den globala tjänsten StreamUS. Vi på förlaget är enormt glada och exalterade över samarbetet. En stark finansiering ger möjlighet att bli bredare och det ger också möjlighet att förbli smala. En vin-vin-situation på alla tänkbara sätt och vis. Ja, access, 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 är svaret på alla våra problem. Låt våra finaste litterära verk bli färgglada Disney-filmer. som vi konsumerar på mobilen samtidigt som vi gör något annat. Varför ska vi räddas det här lättuggade och lättsmälta? Det är det som är kvalitet, gott folk. Vi vet ju alla att boken redan är död. Den intellektuella tanken borde förbjudas. Alla ska med. Hela tiden. När man får verktygen. Fan, förlåt. När en får verktygen att nå ut internationellt. Då kan den inte tacka nej. Så är det ju. Släpp det. Skit i det. Jag orkar inte. Nu kommer många att bli arga på oss. Vi måste tyvärr bryta här. Vi serverar. Hej. Hej. Nu bryter vi. Trevligt att ni kom. Om vi tar det lugnt allihop så ska vi försöka ordna upp det här. Det hoppas jag verkligen att ni gör. Helvete! Vad fan är det som har hänt? Har du fått i dig något under lunchen? Var det något du drack? Eller skaldjuren kanske? Nej. Vad är Denise? Vad fan var det där? Vad var det för jävla hjärnsläpp? Det är på Instagram, Facebook och Twitter. Jag vet faktiskt inte. Förlåt. Ja. Förlåt. Följ med honom till hotellet. Väck ingen uppmärksamhet. Stanna kvar där. Prata inte med någon. Framförallt inte med journalister. Sofie, jag ringer dig sen för jag kommer att behöva mer hjälp av dig med det här. Tom, du springer ut till de som står och dricker champagne. Och be dem som har mobiler att radera för gammal vänskaps skull. Bla, bla, bla du hittar på något. Stick iväg. Stanna inte kvar här. Karolin, du måste också gå till hotellet och stanna där. Hallå! Caroline! Hallå! Hallå! Vad är detta? Vad är det med er? Kom här! Ta på dig den här och här är din väska. Nu går vi till hotellet och... Hallå! Hallå, hallå! Okej, okay, Fredrik. Jag tar honom. Titta här. Här. Hej. Hej. Inte några streck. Hallå. Goteborg. Framåt, framåt. Här bor jag. Ta vad du vill. Gå och lägg dig, Karolin. Vad har du kortet? Kortet. Kortet till ditt rum. Kortet till mitt rum. Åh, oh, Sofi. Det trodde jag inte om dig. Hjälp. två. Tyst. Vad fan. Hur tänkte du. Förlåt. Det var en skitdålig idé. Ja. Fattar du inte hur viktigt det var? Om jag vet att det här hade jag aldrig gjort det. Fan. Föll. Sofie. Hej, Johan. Har det hänt något speciellt? Jag har ju sagt att jag inte har tid. Herregud, Johan. Tror du att jag bryr mig om vilken DJ som spelar på Isabels kalas? Till på söndag får ni klara er utan mig. Jag finns inte. Jag existerar inte överhuvudtaget. Hej! Ja. Jag tänkte att vi ska gå och bada. Jag behöver det. Va? Vill du följa med och bada? Okej. Okay. Hej, Ronny. Kan du ringa mig? Gärna så fort som möjligt. En Coca-Cola, tack. En Cola. Du trendar på Twitter idag. Grattis, eller? Ursäkta, du råkar inte veta hur man kommer in på Twitter. Jo, jag kan försöka visa. Där har du! Ursäkta, du råkar inte veta hur man trendar. Jag har inte badat i Göteborg förut. Inte jag heller. Hallå! Du kan inte. Vänta. Hallå! Du kan inte vara bad där nere. Du får. Du får sätta på dig någonting. Det är allvar. Du får inte gå naken här. Lägg av med det där. Kom ner därifrån. Kom ner. Du får inte gå omkring naken här. Skärp dig. Tyst. Helvete. Jävla babys. Upp med dig nu. Du är bäst.